så här mysigt kan man ha det hos Ebbas Café och Catering när man kommer hälsa på hos oss på Lilla Böslid utanför Halmstad. Vi har öppet under sommarmånader, onsdagar till och med söndagar. Maybe you're tired of the waves that come and knock you off your feet. I'd long to see you.